Hej, jag har virkat små påsar som jag tänkte ha mina vykort i. Den är lite bredare med ljusa färger. Här är en lite mindre här med lite mörkare färger. Här har jag plockat fram några vykort här. En med en katt. Jag gillar ju katter. Här är en med fina blommor. Sen hittade jag det här kortet som jag totalt hade glömt bort. Det är från en badtunna. Nu ska jag se om det står på baksidan. Badtunnan vid, som jag tolkar det som, Nömmens strand. Från 2004. Så det var ju ett tag sedan. Här är en hel höger. Med vykort. Julkort givetvis. Från födelsedagar. Jag tycker det är kul att spara dem. För dels är det ju som minnen och det är fina motiv på dem. Så ska vi se vad nästa virkprojekt ska bli. Ha en fortsatt trevlig torsdagkväll. Hejdå!